Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. Idag så blir det en kort video på ämnet grunder i sömnad och denna gång är det hur man syr för hand. Och vad jag ska visa idag är helt enkelt bara hur man påbörjar och avslutar när man syr för hand. Så det är alltså i princip knutar jag ska visa. Så jag har ett litet stycke här av grönt filttyg som är dubbelvikt och en orange tråd. Och det här är bara för att visa i den här videon, så ska jag alltså inte ha det någonting. Har det till någonting speciellt. Om jag skulle ha använt det till något så skulle jag såklart valt en matchande tråd. Men jag vill ju att ni ska se vad jag gör. Så därför har jag valt en kontrastfärg. Så vi börjar med att trä upp tråden på våran synål. Och här kan man välja om man vill ha dubbel tråd eller inte. Så om man vill ha bara en tråd så gör man en knut i änden. Och om man vill ha en dubbel tråd så som jag gör. Och det gör man om man vill ha en lite kraftigare söm. Då ser man helt enkelt till att ändarna är lika långa. Det är det som jag gör nu. Och det kan man såklart justera efter att man klippt av tråden. Eller så kan man bara klippa av vid änden på den andra så de blir lika långa. Okej, nu ska vi helt enkelt göra i princip en vanlig dubbelknut. Och vi vill ju såklart att den ska komma så nära änden som möjligt. Sen kan vi givetvis klippa av resten, men bara för att inte slösa i onödan på tråd. Så se till att båda trådarna kommer med och sen så drar ni åt ordentligt. Nu ska vi göra en till. Ibland så räcker det med en, men jag brukar nästan alltid göra dubbla bara för säkerhets skull. Det här beror också på hur tunt eller grovt tyget är. Om det är lite grövre fibrer så ibland så om det bara är en så är det för tunt och den kan ryckas igenom och det vill vi inte. Så vi gör en till på precis samma sätt och när vi drar åt så se till bara att den hamnar exakt på den andra knuten så att det blir en tjock knut. Om man slarvar så kan det bara bli en andra knut bredvid den första så att säga och då har vi bara två små knutar istället för en dubbelknut. Sen kan vi klippa av och vi kan klippa av väldigt väldigt nära den här knuten utan att den går upp så länge som vi har dragit åt den ordentligt. Okej, då börjar vi med själva sömmen. Så som ni ser här så har vi en dubbelknut. Och nu här, när vi syr sömmen, vi har ju ett dubbelvikt tyg här. Och det är ju oftast det som är fallet när vi ska sy ihop någonting. Så vi börjar med att dölja den här knuten så att den hamnar emellan här. Och då kommer den ju inte synas. Så vi gör på det här sättet. Vi går alltså igenom bara ett lager av tyg så att säga. Och på så vis kommer den inte att synas när vi syr ihop de här två. Och efter det så påbörjar vi själva stygnen. Och nu är det inte själva stygnen som den här videon handlar om så jag kommer bara att göra lite slumpmässiga stygn här en liten bit bara tills vi kommer en liten bit så att jag kan demonstrera hur jag ska avsluta. Men som jag gör nu, även om jag gör det väldigt slarvigt och inte speciellt tätt, det här är den vanligaste sömmen som vi gör när vi syr för hand. Så bara genom båda lagren av tyg och sen drar åt. Och det här kan man givetvis välja då hur täta man vill ha de här stygnen. Nu ska jag visa här hur jag ska avsluta. Så vi sticker igenom tråden precis som om vi skulle göra ett vanligt stygn till.
Men innan vi har dragit åt hela vägen så går vi igenom den här öglan med nålen på det här viset. Och på det sättet så blir det en knut. Sen drar vi åt ordentligt. Och då liksom försvinner den här in i tyget. Sen gör vi en gång till på exakt samma sätt. På ungefär samma ställe. Och då blir det i princip en dubbelknut. Nu är det här filttyget väldigt tjockt så att man ser ordentligt. Och jag ska också visa här hur det ser ut om man gör bara ett lager. Om man vill göra en knut på bara ett lager eller på ett lite tunnare tyg så ska jag bara visa här bredvid hur man gör då. Exakt på samma sätt. Men jag vill bara visa här att även om man gör det jättetunt så blir det nästan osynligt när man drar igenom det. Om man bara trocklar, som jag gör här, alltså man bara går upp och ner med nålen genom tyget, så kan man också använda sig av den här metoden. Vänta så ska jag visa. Så jag demonstrerar här på baksidan hur man skulle göra i sådana fall. Så där och så en gång till på samma ställe. Bara så att det håller och inte går upp på något vis. Och som ni ser här på ovansidan så blir det knappt synligt. Så det var allting för dagens video. Kort och koncist. Så det här var alltså en av grunderna i handsömnad eller sy för hand. Väldigt enkelt. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tycker och om det är så att ni kanske har något speciellt som ni skulle vilja se en video på i framtiden. Så berätta gärna det i kommentarerna. Förutom det, ge mig gärna en tummen upp om ni gillade den här videon. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Vi lägger upp nya videos flera gånger per vecka. Det var allting för den här gången och jag hoppas att vi ses i nästa video.